inget annat. Jag måste bara lägga bort tränat så mycket så BH:n har blivit för stora. Och då liksom känns det okej. Man är ammat i 4 år så tyvärr sitter de inte riktigt där de satt förr. Okej. Ja. Då ska vi då se vad Lili och Susie minns av stegen till den här låten. Vad gör de nu, Pierre? Ni är nya stjärnor här och laddar upp. Och nu kommer armövningar, va? Gör du mitt? Vi väntar lite. Ja. Jag låter ha det här. Hur går det? Okej, jaha. Det är den här är. Men det här är just det här gör du mixat. Alltså. Det här är liksom, ja men. Om vi inte är här med fötterna direkt hänger med. Vi kör oftast och kör vi en höger först och sen, för det är enklast att komma ihåg. Men det här är den här vi kör Oj, nu är vi tillbaka till 80-talet. Fantastiskt!